Jag heter Kajsa Andersson, är nyss fyllda 21 år och spelar målvakt. Mina styrkor som fotbollsspelare är väl att jag är ganska duktig med fötterna för att vara målvakt. Jag kommunicerar bra med min backlinje och är ganska bra på att mota skott, alltså ta skott. Jag är nu inne på min 17:e säsong i Älta IF, började när jag var 5 år. Jag har alltid spelat i Älta. Jag har väl inget konkret mål, individuellt mål inför 2014, utan det handlar mer om att jag vill bli bättre både på mina styrkor och mina svagheter och ja, ta mer plats som målvakt. Även kan jag, ett konkret mål skulle vara att jag vill släppa in färre mål än vad jag gjorde förra året och spela så mycket som möjligt. En dold talang skulle kunna vara att jag kan cykla enhjuling, lärde jag mig för ett par år sedan. Så det är väl dolt för de flesta. Mitt klart bästa fotbollsminne är när vi gick upp till Elitettan. Det var ett helt sjukt fotbollsår det året. Vi kom som nykomlingar i Division 2 och vann hela serien. Så fick vi kvala. Som man trodde från början, när man började året, trodde man att det skulle vara helt omöjligt. Jag tyckte att det skulle vara coolt att få spela i serien mot det laget som skulle få kvala till Elitettan. Och sen slutade det med att det var vi som fick kvala till Elitettan. Och dessutom så vann vi kvalet och spelade sista hemmamatchen här på Älta IP. Och det var sjukt spännande match, slutade 0-0 så att vi gick upp. Väldigt mycket folk och det var total glädje, ja, rakt igenom. Jag kommer knappt ihåg, för det blev, man fick som en blackout, för det var, man blev så himla glad. För mig betyder Älta mycket mer än fotboll. Det är gemenskap, det är trygghet, det är att man kommer ner hit till Älta IP och har väldigt roligt varenda gång, varje träning, varje match. Det är mycket glädje helt enkelt.